Hej och välkomna till Bagaget, en podd som handlar om saker vi bär på. Podden produceras av NSPH och Hjärnkoll Västmanland. Med mig idag har jag Patrik som också är Hjärnkoll-ambassadör. Och dagens avsnitt handlar om att få en ADHD-diagnos som vuxen. Välkommen Patrik. Tack så mycket. Hej. Hej. Jag tänkte att vi skulle börja lite, att du får berätta om din bakgrund, när och var du upptäckte att du hade en diagnos eller började fundera på om du har en diagnos överhuvudtaget. Ja, jag har ju alltid känt att saker och ting att jag inte har klarat av eller misslyckats, som jag tolkade när jag var yngre. Saker och ting under hela min uppväxt. Men det här med att börja ana att jag har en diagnos, det var i samband med att min äldsta son föddes och han fick sin diagnos ADHD. Och så läste jag på om vad det handlade om och vad det innebar. Och så kände jag igen mig själv väldigt mycket i det hela. Så att då anmälde mig för utredning själv. Hur gammal var du då? Fick din diagnos, alltså vad ska jag säga? Var din son väldigt liten när han fick sin diagnos? Och hur gammal var du när du började läsa på och fundera? Har jag också någon form av diagnos? Ja, han var ganska liten. Han var 4-årsåldern. Och det var, ska vi se, han är 11 idag. Så det är 5 år sedan, 6 år sedan. Sen så bad om remiss, fick det från vårdcentralen. Och det dröjde ganska länge innan jag kom till utredning. Så ett år. Så jag har väl haft min diagnos i 4-5 år. Ja, okej. Ja. Hur var det när jag tänkte, för då har du funderat och läst på själv och sen har du fått hjälp från vården, eller har du fått trycka på själv att jag funderar på om jag har en diagnos jag med, inte bara min son. Fick du liksom trycka på eller gick det smidigt att få hjälp? För mig gick det ganska smidigt. Ja. Jag gick till vårdcentralen och bad att få en remiss och det var inga problem. Och sen träffade jag en från psykiatrin på en sån här första bedömningsintervju. Och hon sa redan efter den att ja, men det är ju någonting här. Ja. Så att hon skulle liksom rekommendera en utredning. Men sen så var det kö. Det var så att det tog lång tid av den anledningen. Men inte för att det var svårt att få igenom min sak. Nej. Så. Nej. Hur lång tid fick du vänta på en utredning, skulle du säga? Det tog nog ett år innan den kom till skott. Men det var, som jag har förstått det, en turbulent tid i vår vuxenpsykiatri som är många, men det var mycket personalbyten eller något sånt där. Så att det fanns en anledning, men ett år tog det innan jag hamnade på utredningen. Och vår tid, du tänker i Västmanland då? Ja, precis. För det är ju här vi är. Och ett år är ju ganska lång tid. Hinner man fundera eller har man tankar som man går omkring med som man kanske inte har någon att fråga eller bearbeta med under tiden? Var det någonting du liksom gick och fundera på medan du väntade på en utredning? Ja och nej. Eftersom det tog så lång tid så hann jag ju så att säga glömma bort det lite grann. Och tänkte inte så mycket på det. Nej. Men sen när jag tittade och gjorde en sån här lekmannabedömning av mig själv, vilket är väldigt svårt såklart av många olika anledningar. Men så var jag var tämligen övertygad om att men det är nog ADHD så. Men jag ville inte dra på för stora växlar och skaffa mig falska förhoppningar eller så, utan jag försökte att ta det lugnt och låta tiden utvisa vad det var för någonting. Så du levde på lite som vanligt, kan man säga? Ja. Ja. Sen gick det här året och du skulle få göra den här utredningen då, som du stod i kö till. Hur skulle du beskriva att den utredningen går till? Mycket djupintervjuer. Tala om uppväxt.
Tala om problem i vardagen. En del tester för att se hur man hanterar olika situationer. Minns en där jag satt med en reflexboll i pannband. Okay. Så satt reflexbollen i pannan. Den var för att mäta mina huvudrörelser. Och så hade jag en klickknapp i handen. Och så satte jag sig framför ett datorprogram. Som visade 4 olika former. Och så fort de kommer säga intervaller, så random. Ja. Och så fort det blev en upprepning så skulle jag klicka. Ja. Så om röd fyrkant kom en gång och så kom den en gång till, då ska jag klicka. Och kom den en gång till ska jag klicka. Annars skulle jag inte klicka. Och det var för att kunna mäta fokus och hur länge uppmärksamheten kunde hållas på det här. Och mäta då huvudrörelse ifall jag bara tittar på andra saker. Och det märktes ju ganska tydligt att efter 5 minuter så packade min hjärna ihop. Nej, det här var trist. Och sen så missade jag mycket. Det var spännande. Ja, precis. Olika tester man får. Var det under flera veckors tid eller gör man det här på en dag? Eller hur snabbt går utredningen? Nej, den tog väl ett halvår ungefär. Kanske lite mer än ett halvår. Okay. Och då gick jag med mellanrum till att prata med en psykolog. Ja. Och sen, det var också han som utförde testerna. Ja. Och men lite mer än ett halvår. Ja. Okej, ja, det är en ganska lång tid, tänker jag. Att man får både på något sätt komma framåt och få svar på frågor man har, men också en period av ovisshet under tiden. Eller hur kände du? Jag kände det jag tyckte det var en väldigt intressant del. Även om jag inte hade fått en diagnos, att säga, så i samtalen och när jag då satte ord på saker och ting och han ställde frågor och min tankeverksamhet gick vidare och jag tänkte efter, och så lärde jag mig saker om mig själv. Jag måste bara fråga, tänker du att du hade lärt känna dig själv bättre oavsett om det gick fram till en diagnos eller om det stannade vid testerna? Alltså, lärt känna mig själv hade jag gjort oavsett. Ja. Sen kanske inte lika mycket eller lika mycket. Nu fick jag ju svart på vitt en riktning och en orsak på saker och ting. Ja. Jag hade ju fortfarande diagnos, hade haft kvar samma känslor och mycket av sättet att hantera det som har hänt tidigare. Det hade ju fortfarande då kanske varit samma lösning. Ja. Det var skuldbeläggande för mig, så att att jag var dålig och inte dög. Nu blev det ju inte så. Nu blev det ju en förklaring och en annan orsak. Så upplever jag. Ja, så diagnosen var på ett sätt skönt att få, för att då blev det att det är inte jag som gör fel, nu gör jag citattecken, utan det är mer en orsak av att jag orkar inte koncentrera mig och jag har någonting med mig som gör att jag fungerar på ett annorlunda sätt. För mig var det bara befrielse. Det var bara så otroligt mycket som fick sin förklaring. Och just att det inte var inom citationstecken mitt fel, utan det fanns en förklaring. Sladdarna är olika kopplade på ett annat sätt. Jag kan vissa saker kan jag inte. Ja, vi är ju alla individer, så alla fungerar ju olika på så sätt. Men befrielse, sa du. Har du något minne som du tänkte tillbaka på efter att ha fått ADHD-diagnosen som okej, det där blev så därför att jag hade ADHD då också, som du skulle kunna vilja dela med dig? Ja, jag kan ju ta en situation som jag också berättar om i min föreläsning om när jag gick i lågstadiet. Vi höll på att lära oss multiplikationstabellen. Och matte har jag svårt för. Jag har otroligt svårt för det, och det är inte min grej. Och multiplikationstabellen var likadan, och där är det mycket mata och nöta in, och det är inte ett inlärningssätt som funkar på mig. Så efter den här läxförhöret på multiplikationstabellen så sa min dåvarande lärarinna att idag hade jag tänkt att bjuda på saft och bulle ifall alla klarade av multiplikationstabellen. Men Patrik gjorde inte det, så att det blir ingen saft och bulle. Hon hängde ut det helt enkelt. Så till, ja, absolut. Enormt. Och det var, alltså, idag när jag tänker på det så blir jag arg på henne. Ja. Men då, barnet, alltså dels som barn och dels då, barnet, jag la ju all skuld på mig och tyckte att nu har jag
brustit. Och mina kompisar var ju också med i skulden. Så. I den mån det var någon som såg att det var ett enormt övertramp från hennes sida, så var det ingen som sa det då till mig i alla fall. Inte som jag reagerade på i alla fall. Jag tyckte det helt var mitt fel. Så. Ja, det måste vara jättejobbigt. Lågstadiet sa du, men då 7, 8, 9 år någonting. Ja, usch. Så får man ju inte göra. Nej. Alltså, idag blir jag ju bara arg på henne. Det är alltså maktmissbruk, så det finns inte. Så det gör man inte. Men då skulle man ske. Ja, och då får ju det en förklaring. Då kan man blicka tillbaka på de olika momenten och tänka att ja, just det var för att inlärningssättet passade inte. Jag har ADHD. Och sen tänker jag också en sak att när du sa nu när du har fått diagnosen och tänker nu i vuxenlivet, hur har du liksom tagit till det och ändrat eller tagit till det olika strategier så att det fungerar bättre i vardagen? Jag har kommit till en insikt att jag mår bäst att vara fyrkantig, så att säga. Att ha uppskrivet, att verkligen skriva upp. Att även om jag med hela min kropp känner att det här kommer jag ihåg. Men så gör inte jag det. Och jag har under större, alltså efter gymnasiet och när jag började röra mig ut i en viss arbetsliv, så har jag hanterat situationen att jag glömmer saker och missar möten och saker som jag lovat att jag ska göra. Så har jag hela tiden använt rollen av den sköna, dekadenta 20 plus någonting ung man. Men i och med att jag blir äldre så funkar ju inte den rollen längre. Det är inte lika charmigt om en 35-åring håller på som en 20-åring gör. Nej. Så det här med att liksom vara lite lös och allan-ballan, även fast det är tristare att bli fyrkantig, så mår jag bäst av det. Och när du säger fyrkant, nu tog du arbetslivet lite, mötestider och ja, det är mycket tider man ska passa faktiskt. Både i arbetsliv och privat också. Man ska träffa vänner eller kanske hämta och lämna barn och så vidare. Har du gjort något annorlunda där på det privata? Vi försöker ju vara fyrkantiga där också, både jag och min sambo. Men vi har ju då, alltså dels jag som har ADHD och så sonen med Asperger och ADHD. Och sen har hon också psykisk ohälsa. Så vi har väldigt svårt att få den struktur som vi kanske skulle må bäst utav. Ja. Så där försöker vi mer bara slappna av så mycket som möjligt. Och om det är i största möjliga mån lägga bort yttre stress. Både det som stressar kanske min son men också mig själv. Tänker, då får det bli så här. Det blev så här idag. Och det är kanske inte bra, men det är helt okej. Ja, jag tänkte det blev så här. Skulle du vilja bjuda på någon berättelse där? Att, säga en vanlig tisdag. Vad kan uppstå där som ni behöver hantera? För nu nämnde du flera diagnoser i din familj. Så. Hur skulle en tisdag kunna se ut för er? Har du lust att bjuda på det? Ja, absolut. Jag tar bara med mig själv i förhållande till sonen här. Att barnen ska till skolan och jag ska till jobbet. Vi kanske vaknar lite tidigt den här dagen så att jag inser att oj vad tid vi har. Nu har vi gott om tid. Och sen så sätter jag mig och finfika frukost och läser tidningen på nätet. Så. Ja. Och sen har vi helt plötsligt inte lika mycket tid längre. Nej. Plötsligt har klockan gått väldigt fort. Och det är bråttom. Ja. Och sen så ska yngsta sonen ska ha med sig matsäck. Kommer han på. Ja. Och det kanske jag minns någon gång att vi pratade om förra veckan. Så då ska den styras. Ja. Och sen så ska äldsta son ha med sig gympapåse. Ja. Och då ska det styras. Ja. Och var är den någonstans då? Ja. Och så inser jag att det här skulle ju inte bli så här. Nej. Utan det blev så här på ett helt annat sätt. Och det är liksom, då kan jag liksom välja med att rusa iväg och stressa upp mig, och sen låser sig äldsta sonen ofta då för att jag har blivit för stressig och för otålig. Så istället för, om jag bara backar ett steg och tar det lite lugnare, så kommer vi 10 minuter för sent, så kan vi bli 45 minuter för senare.
Så nu minns jag faktiskt inte vad du frågade från början, men en vanlig tisdag morgon kan se ut så. Ja. Jo, men det var lite så att man, för det tror jag oavsett en familj som har en diagnos, någon i familjen har diagnos eller inte, så känner jag igen mig i det där att attans vad tiden gick fort helt plötsligt. Och sen är det någon som kommer på att ja, men det är ju jumpa idag, har du packat den, mamma? Jag tror att de flesta familjer känner igen sig där de har barn i skolåldern. Så, ja. Men där blir väl alltså, där tror jag att visst, situationerna som vi hamnar i kan se likadana ut. Men kraften som vi måste uppbåda för att lösa situationen är olika stor. Där en sån här situation skulle kunna vara som en 1 kilos hantel för en inom situationstecken normal människa. Så blir det en 20 kilos hantel för mig. Så det är att vissa problem har jag och de blir i direkt relation till diagnosen som kanske inte andra har. Men de svårigheter i vardagen som många kan känna igen sig är bara, det blir helt enkelt att situationerna är inte unika för mig med ADHD, men kraften för att lösa dem är mängden energi det går åt är olika. Så diagnosen gör på något sätt att det blir... Ja, det var en väldigt fin beskrivning tycker jag med hantel. Det är bra med så man ser det framför sig. Du släpar runt på 20 kilo medan min hantel är bara 1 kilo. Så då förstår man att det blir ju svårare att råda runt det här. Jag fick en sån här bild att man hade en ryggsäck och tänkte jäklar vad tung din blev nu. Ja, så tänkte jag på att, för det var intressant det du sa, att det är ju inte bara om man har sig själv, om man stressar upp sig, så det är en sak. Men du berättade lite också om att du måste ta hänsyn till andra i familjen. Om jag stressar upp mig så kommer det låsa sig för din äldste son. Och som jag förstod det rätt så tar du hellre då en 10 minuters försening eller en 45, jag förstod inte riktigt, men ja. Alltså i de här situationerna när jag känner att jag kan rusa iväg i känslorna och bli stressad, så om jag bara springer på och fortsätter vara stressad och kom igen nu. Så reagerar min äldsta son och så kan han låsa sig. Och vägra gå till skolan. Och då kommer det ta ett längre tid för honom. Då ska vi först lugna ner honom och få honom på med på banan igen innan vi kan gå iväg. Och då kan det ha tagit 45 minuter istället för 10 minuter om jag bara tar ett steg tillbaka och andas och säger okej, det ger sig. Det är inte bra, men det ger sig. Så man kan säga att nu med medveten om att du har en diagnos så hanterar du kanske den här stressiga situationen på morgonen på ett annat sätt? Ja, absolut. Och sen, som sagt var, tidigare så hade jag ju bara fortsatt stressa för att om jag kommer för sent så är jag dålig igen. Men nu så vet jag också att det blev inte bra, men det finns en orsak till det. Och det är inte just nödvändigtvis mig det är fel på, utan så. Även om det är jag som har diagnosen. Ja, bra. Nej. Vad tänkte jag mer på? Du föreläser ju precis som jag gör också, eftersom vi båda jobbar för Hjärnkoll och den egna berättelsen är i fokus där. Är det någonting, tips på, jag vet inte om du ger det i en föreläsning, men om du kunde ge här, att när man stressar upp sig, alltså tänker du på något speciellt sätt, eller har du någon redskap när det blir stressigt eller när du märker att oj, nu blev det inte som jag hade tänkt mig, för att lösningen ska bli så bra som möjligt? Ja, alltså det här med att för mig personligen så är det här med att jag går igång och ser mig själv som dålig och då stressar på mig själv med massa negativa tankar. Det har ju varit någonting som jag har brottats med hela mitt liv. Och att säga, det är en sak att säga att det är inte mitt fel, det här är alltså inte mitt fel så att säga. För det är ju jag som gör det här, så ibland är det svårt att, det är lätt att säga det är inte mitt fel, det är lätt att det är svårt att förstå det för sig själv, göra det reellt. Men då brukar jag tänka om, vi behöver ju alltid liksom försöka visualisera problemen. Det är lättare att förstå
det här med att ha en diagnos och att det är olika kopplingar i hjärnan, det blir ganska abstrakt. Ja, precis. Och det är inte jättelätt för omvärlden att förstå och inte heller för en själv. Men jag brukar tänka så om det var en person som gjorde de här grejerna. Om det var så att det var en människa som kanske hade sagt så här, ja, men det är lugnt, du har gott om tid, sätt och ta det lugnt. Kicka upp benen på andra stolen och luta tillbaka. Ta en kaffe till. Om det var en person som gjort det, så hade jag inte blivit lika sur på mig själv. Nej. Jag hade visserligen bassat mig själv, bannat mig själv, så det var dumt att lita på honom. Men jag hade också liksom riktat lite skuld till den här personen som lurade mig. Ja. Och den personen har vi skapat hemma. Kallar honom Ruben. Ja. För att liksom visualisera. Ibland, Ruben funkar på ett sätt hos mig och är på ett sätt jävlig mot mig. På ett helt annat på min sambo och i min sons fall på ett annat sätt. Men det är ofta så att man kan lättare förklara att det är Ruben. Och är han riktigt jävlig så säger vi motherfucking Ruben, för det är en motherfucker. Blir det också så att du upplever att, för du nämnde din son, han vet förstås vem Ruben är också? Han har inte riktigt grepp på det. Han började först nu i 11 års ålder förstå att det är en skillnad på mig och så. Men jag har inte riktigt introducerat Ruben på allvar där. Men jag tror att det är dags att göra det. För att så. Och det är väl bra för precis, du nämnde matematik innan det, och det är oftast abstrakt. Och när vi pratar om psykisk ohälsa så är det, eller hälsa kan vi också säga, så är ju det abstrakta saker, för det sker på insidan. Och jag tänker ju att oftast är det ju svårt att få sig en bild och en förståelse för när man inte kan se och ta på någonting. Och det beskriver du ju väl här med om ADHD då är Ruben, kan vi säga. Så har vi fått något konkret att ta på. För jag tror att oavsett, ja men jag har ju själv utmattning. Så det är också det här att varför orkar inte jag allting? Det var en bra idé att om man tänker att en person har varit och sagt saker och att man har lyssnat på den, så är det inte bara mitt eget fel, utan det är någonting som har hänt också på vägen. Så det var bra tips, tycker jag. Hjärnkoll erbjuder kunniga och engagerade ambassadörer som föreläser om sina olika erfarenheter av psykisk ohälsa, vilket öppnar upp för samtal. Vad tänkte jag mer på? ADHD, är det någonting, hur skulle du kunna beskriva det på något liknande sätt mer konkret för de som inte förstår riktigt vad det innebär att ha ADHD? Att ha ADHD är att ha energin att uträtta all världens alla stordåd, men sakna fokus att få någonting överhuvudtaget gjort. Kortfattat, för mig i alla fall. Tänker du dig att man har massa saker på gång men ingenting blir slutfört när du säger så? Ja, jag märker ju alltså när jag var på kontoret, har kontordag och har olika saker. Min to-do-list är full av saker, så jag har extremt lätt för att bli hoppig i mitt görande. Börja med, men den här grejen här, jag ska ringa den där personen. Och sen så vrider jag på huvudet och säger, men just det, jag måste ju ta hand om den här ekonomin. Just ja, den där ska vi fixa. Ja, och nej, men just det där, jag skulle svara på det här mejlet. Jag tittar upp på datorn för att öppna ekonomifilen, så ser jag mejlen. Just det, jag skulle svara på mejl från honom. Men han sökte ju en sak som jag skulle, det var en tips på lek. Ja, men jag ser, det har jag i bokhyllan. Och den här boken, just det, den där boken har jag inte läst på länge. Så att efter en hel dag så kan jag vara helt slut. Helt utpumpad. Men jag har inte fått någonting gjort. Men samtidigt så har jag gjort 1000 saker. Och det är också en sån här grej att jag lär mig att, vänta nu, stopp, nej, ekonomin nu. Sen det andra. Måste verkligen prata högt för mig själv. Och säga att det är här du ska göra. Du ska inte tänka på det andra. Lyckas du stoppa dig själv ibland så att du kan lägga fokus på just bara ekonomin då, om vi tar det? Har jag bra dagar så går det ju ganska lätt. Då funkar det ju bra. Och sen kan jag ha mer eller mindre hoppiga dagar. Vissa dagar så är det bara så här, nej men skärp det. Och sen så sätta sig rakt upp i stolen så kvicknar hjärnan till lite grann. Andra dagar så kan det ju vara, spelar ingen roll vad jag säger, så dansar jag hjärnan i alla fall Whoopam Gangnam Style i huvudet på mig. Och då, de dagarna kan det vara lika bra att bara packa ihop och gå hem, för då blir det inget gjort i alla fall. Så får man ta igen den tiden en annan dag.
Jag har ofta den möjligheten att jag kan ta igen så. Ganska fritt. Så den lyxen har jag. Ja, precis. Man har ju olika yrken och vilken lyx man har att när man ska utföra saker. Jag tänkte på det där när det hoppar och man tappar fokus. För det gör ju alla människor ibland, tror jag. Eller jag gör det i varje fall, jag känner igen mig. Men du kanske lite mer då än oss andra. Har du något, nu vet jag inte om du vill prata, men jag vet ju att några som föreläser av oss hjärnkollambassadörer berättar också om att de ibland tar medicin för att fokusera vissa dagar när de vet att idag måste jag ha superfokus för annars går inte det här. Ja, jag medicinerar. Jag tar Elvans vid behov. Så. Och det hjälper mig att fokusera. Och jag tycker det funkar bra. Jag försöker att inte ta det för mycket för att inte bli... För att jag liksom... även om det inte är... Just Elvans är väl väldigt nära amfetamin om inte annat. Ja. Och ur den aspekten så är jag lite försiktig med det. För jag har inte lust att göra mig då... Nu är den risken visserligen väldigt liten med tanke på att jag liksom går regelbundna kontroller och de har med så under uppsikt. Ja. Men jag vill inte riskera det. Så att vid behov. Ja, och det kan ju vara bra att veta, tänker jag, för de som lyssnar, att det finns väldigt många som tar vid behov. Har jag hört också av andra hjärnkollambassadörer. Då har vi nämnt lite, blicka tillbaka på barndomen när du började fundera på din egen diagnos. Är det någonting du brukar föreläsa om och ha med i din föreläsning som du skulle vilja nämna i det här avsnittet också? Nu sitter inte min föreläsning som så himla stenhårt så jag kommer ihåg det. Jag har hunnit föreläsa en gång. Så att den har inte riktigt satt sig. Jag kommer inte ihåg jag säger ju så himla många bra saker. Om jag får säga det själv. Och det får jag ju. Ja. Men jag skulle väl i sådana fall rekommendera folk att boka mig sen när det här lägger sig. Ja. Och ger sig. Så kommer det få en... För du var ute och föreläste för en yrkesgrupp, har jag för mig. Ja. Misa här i Västerås. Ja. Och det var... Nu ska vi se vilka som var inbjudna till det. Det var de och så var det ju, jag tror, människor från skolvärlden och lite andra olika instanser. Ja, yrkesgrupper. Ja, yrkesgrupper med det. Ja. Och det var bra. Jag fick positiv feedback. Ja. Så det är jättebra. Ja. Jag tänker också på att vi hela tiden pratar om vår egen erfarenhet. Hur tycker du, skulle du kunna ge något tips? För just med det här att våga... Jag tänker att samhället vågar prata psykisk hälsa och ohälsa, men väldigt få, upplever jag i varje fall, vågar dela med sig av hur det känns på deras insida. Har du något tips? Liksom? Vad tycker du? Hur kan man börja prata om sin egen psykiska hälsa? Jag vet inte riktigt. Jag har aldrig haft problem med att prata om mig själv. Snarare tvärtom, jag har aldrig slutat. Så jag vet inte riktigt... jag kan väl tänka mig att vi är en hel del män som har svårt att prata om det här, som ser eventuell ohälsa som svaghet. Och där ligger det så himla mycket i grunden, bakom det, tror jag, så att det är svårt för mig att kanske komma med några snabba förklaringar till, förutom att glöm det. Ja. Ensam är inte stark, och till och med Batman har en sidekick, så att man är starkare två. Avengers är en hel grupp liksom. Det är sådär. Och, vi pratade lite innan vi började spela in just det här att det finns olikheter i varje fall i statistiken vad det gäller mäns och kvinnors ohälsa. Och jag upplever också ibland när jag är ute att föreläser att man vill få kontakt och ett samtal, för det är ju lite våran uppgift att folk ska börja samtala. Då är det oftast i publiken folk som berättar om någon de känner. Det är väldigt få som tar upp sin egen erfarenhet eller fråga. För att på något sätt finns det väldigt mycket skam och skuld fortfarande kvar i samhället. Vad tror du, är det så eller? Vi har pratat om det hemma. Ja. Min sambo är bipolär, så att, och vi har ju konstaterat att ADHD, den är ändå rätt lätt att prata om. Den är liksom lite trenddiagnosen. Alltså det är så,
vilken är din superkraft då? Ja. Och så förväntar sig folk att man ska vara Allan Ballan och flyga runt och rädda katter ur träd. För det gör man ju, man superhjälte. Ja. Men hans bipolaritet är inte alls lika hipp. Där tolkar jag mer som där då i sådana fall tabu och skambelagd. Jag tycker väl att det beror ju på att det är så himla mycket. Folk vet inte vad det handlar om. Och det märker jag ju själv, även fast det är det är ju en positiv fördom det här med superkraften och att man är gamla jägare och lantbrukssamhället var jägare så där. Det är positiva för dem, men det är ju fortfarande bollocks. Det är inte, jag köper inte de väldigt simpla förklaringarna. Men det är för det man möter, och de är positivt laddade, så bipolaritetens fördomar har inte hunnit bli positivt laddade än. Nej. Men jag tror att vi blir det ju mer vi pratar om det. Det inte är, vad ska man säga, det inte är något konstigt. Jo, det är klart det är konstigt, för den som drabbas är ju lätt. Men stigmat försvinner om vi pratar om det. Jag tänker ju också det, för det är ju just det att samtala så här. Nu har jag lärt mig massor i samtalet, för du nämnde okunskap, och det tror jag också att om vi inte pratar utifrån oss själva så skapar vi heller inget språk för den psykiska hälsan. För vi har ju under så lång tid pratat kost och motion. Det har ju liksom varit en trend också, på tal om trender. Men man har liksom glömt en del av människan, och det är insidan, tycker jag. Så jag tänker att om fler vågar börja säga lite, så tror jag att de här normerna och stigmatiseringen kommer släppa sakta. Men vi har en ganska lång process kvar för att vi inte har gjort det så länge. Och så säger du att det kan vara skillnad på olika diagnoser. Och det har jag också förstått lite grann. Men där är det väl mer att okunskapen gör att folk blir rädda för något sätt. Att vi ska vara väldigt annorlunda. Men ja, precis. Jag tror att så mycket mer annorlunda är vi inte egentligen. Vi kan behöva andra stöd och andra förutsättningar. Men jag tror jag är ändå positivt inställd. Jag menar, om jag tittar på den skola jag gick i för 20-30 år sedan och tittade på oss som var annorlunda, hur vi behandlades. Ja. Och den förståelse, eller i huvudsak brist på förståelse vi mötte, om att vi skulle minsann, det var bara sitta ner och vara tyst, för så ska man göra. Och så tittar jag på den skola som min son möter. Ja. Även om skolan idag är långt ifrån perfekt, så är den ju milsvid från den skola jag gick i. Och det är som sagt bara 20-30 år sedan. Så mycket, det är otroligt mycket som har hänt. Och jag tänker, om jag blir farfar och mina barnbarn kanske har sånt där, eller den generationens barn. Ja. Jag tror att de kommer möta en om inte fullt förstående, men och i sin tur en mer förstående skola än den jag. Så att det är svårt. Vi har utmaningar, men jag ser inte positivt på det. Jag tror att jag är fylld av optimism inför framtiden. Så. Vi låter det få vara de sista orden. Tack så jättemycket. Tack själv. NSPH Västmanland består av 5 medlemsföreningar: Attention Västerås, Balans Västmanland, Frisk och Fri Västerås, RSMH Västmanland och OSS Västmanland. Du hittar mer på NSPH Västmanland om våra medlemsorganisationer.